Ja, ibland förstår jag inte riktigt vad som händer här nere, men det är ingen hejd på optimismen här. Även om uppgången igår var helt baserad på förväntningar. Men det var Alcoas rapport som blev bättre än förväntningarna. Men det är marknaden här själv som har sänkt förväntningarna. Alltså är det de som styr humöret och sentimentet här. Men nu är det feststämning här nere. Och så är det naturligtvis amerikanska flaggan och så är det blommor. Och här borta är det lite middag nu ikväll. Och det är klart att allting bygger ju på fortsatta förväntningar att vi ska se hållbara, mycket bra rapporter här. Det är det allting handlar om. Idag kommer rapport från Google och imorgon kommer två bankrapporter som kommer att styra en hel del av stämningen. Men det är många rapporter kvar innan man vågar säga att det här rallyt bygger på en hållbar och fast markyta.